Jag står här med Patrik, vår banchef här på Lysegården, och vi står och diskuterar våra nya klipparrobotar. Vi har haft dem några veckor nu, och har ni haft möjlighet att utvärdera någonting? Ja, jag tycker att vi redan nu märker en praktisk tidsbesparing, eller vad man ska säga. De dagar vi klipper fairway till exempel, så hinner vi även nu med att klippa driveration i samma veva. Och det har alltid varit två olika moment tidigare. Ja. Så att de sparar tid åt det? Spara tid. Ja, det är klart. Kan vi också med det säga att ni kommer att få se en bättre finish på banan? Ja, dels så kommer finishen bli bättre där robotarna går. För de jobbar ju kontinuerligt. Och det innebär att nivån på gräset blir mer jämnt. Så vilken dag du än kommer så har du ungefär samma klipphöjd på gräset när du spelar där. Ja. Mot när vi klipper så klipper vi en slinga varje vecka till exempel i ruffen, så blir skillnaden lite mer om du spelar på en måndag eller en fredag till exempel. Sen kommer vi få mer tid till finish runt omkring banan också, som vi känner att vi ligger efter på lite grann. Ja. Och klippresultatet av en sån här robot är absolut inget att klaga på då? Vi har bara hört positivt av golfarna än så länge, så vi antar att det är godkänt. Okay. Ja, det låter ju jättebra det här. Om vi nu skulle få våra medlemmar och sponsorer att satsa extra pengar utöver de här nu tre robotarna som vi har, var kommer vi att återfinna de nya robotarna i så fall? Högt på listan står ju övningsfältet och nioårsbanans hål 4-7. Och sen har vi även driveration som ett önskemål. Ser det? Ett stort tack till alla er medlemmar och sponsorer som har hjälpt oss att skaffa de här tre. Vi ser nu framåt och hoppas kunna gå vidare i ytterligare en insamling för att kunna gå vidare i den här satsningen. Så tack för det som har varit. Vi hoppas på ännu fler bidrag.